Dog. Jösses Amalia! Kära nån, det blåser verkligen idag. Jag antar att prinsessan fortfarande sover. Åh, vad du är uppe tidigt. Det är för att det är mors dag. Och jag har gjort en present till min mamma. Vad bra. Vad är det för något? Ja, jag vet inte. Men det kommer att bli något riktigt speciellt. Prinsessan, frukost! Åh, jag måste gå! Et voilà! Här är något jag gjort bara för dig. Åh, precis vad jag ville ha! En hälsomedveten prinsessa. Åh, den blir bra. Sådär! Det där ser precis ut som drottningen. Jag vet, men du får inte säga något. Det är en hemlig mors dag-present. Men det saknas någonting, ja? Hon behöver en näsa. Vad sägs som en stor fin morot? För lång och spetsig. Ah, en härlig mogen tomat. För röd och glansig. Sådär, perfekt. Så mina bakelser är de bästa näsorna i världen. Holala. Här får du inte vara. Sjas. God morgon, älskling. Är prinsessan uppe än? Det är hon, men hon håller på med din present. Oj. En present? Till mig? Jippi! Jag menar, vad snällt. Jag ska bara gå och se om jag kan hitta henne. En present! Vad fin! Så där! Ser ut precis som hon! Den är jättefin, prinsessan. Din mamma kommer att älska den. Bara en sak till. Nej! Stygga skrupp! Du äter ju mamma! Åh, prinsessan, din fina present. Åh, nej! Vad är det, prinsessan? Jag tänker göra något till mamma som hon kommer tycka ännu mer om. Snälla, berätta. Jag säger ingenting. Den där presenten är en stor hemlis. Ja, det gör väl ingenting, antar jag. Men? Ja! Jag kan säga en sak. Den där presenten innehåller något smaskigt gjort med dessa händer. Åh, härligt! Jag älskar presenter som går att äta. Nej! Schas! Jag kan inte ha en anka i mitt kök! Quack! Nej! Perfekt! God morgon, prinsessan. Vad säger du om att spela domino? Ledsen. Jag ska prova min hemliga mors dragdrake. Du kan få titta om du vill. Ja, tack. Jag älskar drakar. Den funkar! Jippi! Det är den bästa presenten någonsin! Släpp inte taget, prinsessan! Nej! Oroa dig inte, prinsessan. Jag tar ner den åt dig. Tack snälla. Okej, jag ska bara... Jag kan inte nå... Mina byxor är lite för tajta. Det gör inget. Det där var ju inte meningen. Jag kanske kan laga den.
prinsessa, hjälp! Jag ska nog inte göra någon drake. Vad synd. Nej, det är det inte. Drakar är jättetråkiga. Jag förstår. Jag gör bara spännande presenter. Så du har inte gett upp? Klart jag inte har. God morgon, premiärministern. Har du sett prinsessan kanske? Oh, ja, ers majestät. Var hon kanske på någonting som en present? Det är topphemlig information, ers majestät. Jag kanske skulle kunna hämta en stege. Ja. Den här hemliga presenten kan flyga som en fågel. Vad spännande! Presenter. Men den är stegen! Hallå? Är du okej, Skruff? Ja, den är jättefin där. Precis vad mamma alltid har önskat sig. Vad är det? En dinosaurie, Dumbom. Mamma är jättegammal. Hon hade nog en när hon var liten. Behöver bara fixas lite till. La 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 la. En dinosaurie. Är den växtätare eller köttätare? Inget dera. Han är en gelé- och krämätare. Kom nu, Derek. Prinsessan? Ja. Derek! Oj då. Ohoj där! Alla som ska stiger ombord. Lätta ankar och kasta loss! Ursäkta mig, men det där är Derek! Nej, det är det inte. Det är min båt. Min speciella morsdagsbåt. Mamma har aldrig haft en egen båt förut. Inget segel. Det behövs segel, prinsessan. Jag vet var jag kan hitta ett fint segel. Hej! God morgon! Har ni sett någon prinsessa? Ja. Och har du sett den där hemliga morsdagssaken? Det har jag. Den har stora tänder och farliga klor. Men kära någon. Oroa dig inte. Den äter bara gelé och kräm. Chas, iväg! Hon kommer! Hoppsan, sa hon. Kom nu, älskling. Prinsessan har någonting till dig. Grattis på mors dag! Jag har gjort en present till dig! Är du redo? Tada! Titta där, va? Det är min mors dagsbåt! Bravo! Tack, älskling. Lätt ankare! Jag döper ett skepp till mamma! Hurra! Nej! Skeppsbrott! Kära någon. Älskling. Gråt inte. Min mors dagpresent. Men den är underbar. Den är fantastisk! Underbar! Jättefin! En perfekt present. Är den? Absolut, älskling. Det är den finaste ankgrejen jag någonsin sett. Den är fin, eller hur? Ett ankhus är den bästa present någon någonsin kan få. Verkligen? Absolut! Så ni ska alla få en! Vet du, jag föredrar en stege. Skruff, sitt still!
Jag vill ha mina dockor. Vilken underbar dag. Jag undrar var prinsessan är. Jag ska besöka min mormor. Åh, vilken bra idé. Jag tar med en nallebjörn och en tidning. Men jag vill inte bli uppäten av den stora, stygga vargen. Aha, det är rödluvan. Åh, hej! Vilka fina dockor! Jag har en varg! Grr. Oj! Har du en föreställning? Jag bara övar. Föreställningen är senare. Titta, jag har gjort biljetter! Åh, när är den? Precis innan middagen. Bäst att jag går och ser om dockteatern är klar. Biljetterna ska vara där. I med dig, vargen. Och du, mormor. Kom nu, Gilbert. Var försiktig så de inte trasslar. Pappa! In sig. Pappa! Pappa, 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 pappa! Du sa att du skulle hjälpa mig att göra en dockteater. Vad säger som imorgon? Men jag behöver den nu! Men raring, jag kan inte göra den ensam. Jag kan hjälpa dig. Åh, bra! Åh, ja, om du hittar en fin planka så kan jag göra resten. Okej då, vad ska den här vara? Jag kanske skulle bara... Du kanske skulle vara då? Ingenting! Åh, vad är det här? Det är min föreställning. Vill du komma? Är det hjältar och drakar med? Ja, rödluvan kommer att vara med. Wow, vi kommer. Eller hur, Nessie? Ja. Varsågod, generalen. Åh, tack snälla. Åh. Oops. Åh, nej. Hej, prinsessan. Åh, hej. Vill du komma till min föreställning? Med all den här tvätten att göra. Generalen kommer. Jag ska se vad jag kan göra. Åh, oh, vad spännande. Jag älskar att gå på teater. Ah, en föreställning. Finns det roliga skämt i den? Åh, massor. Mm-hmm, underbart. Jag älskar roliga skämt. Åh, prinsessan ska ha en rolig föreställning. Kommer du? Blir det förfriskningar? Förfriskningar? Vad är det? Du vet, snack, dricka, tilltugg. Åh, självklart. Åh, bra. När börjar det? Precis innan middagen. Magnifik. Fort, jag behöver förfriskningar till min show. Vilken sort? Popcorn. Ja, ah, så nu får jag bara göra popcorn. Åh. Oh. Jag kan göra det. Åh, bästa går och kolla dockteatern. Mer popcorn. Äckligt. Det där hörnet är lite snett, älskling. Det är det inte alls, det behövs bara gardiner. Åh. Tada! Vad fin den är. Varsågod, raring. Försiktigt nu här. Föreställningen börjar snart, hörni. Popcorn! Ja, voilà. Tack snälla. Vad roligt det ska bli. Oh. Ja, vi ska få höra roliga skämt. Det ska vara hjältar och drakar i den. Åh, och säkert en riddare skinande rustning. Åh, vad spännande teater. Granater? Nej, en teater med dockor. En teater med dockor. Jag älskar dockor. Woof, woof.
Prinsessan! Åh, hejsan! Oj då! Åh, nej! Sådär! Kära någon! Mina damer och herrar! Föreställningen börjar om en minut! Vad handlar den om då? Åh, jag hoppas det är en kärlekshistoria. Med en stilig kock. Och hans vackra drottning. Ja, men glöm inte dockorna. Jag älskar dockor. Sådär! Men oj, du har stått i. Och nu mina dockor. Har de klibbat ihop, prinsessan? De är en enda klump. Men mormor är okej. Men hoppsan. Föreställningen är inställd. Ingen föreställning idag. Förlåt. Jag trodde det var ett av dina skämt. Nej! Men jag har en biljett. Kom, älskling. Det är bäst att vi går och ser vad som har hänt. Älskling, vad har hänt? Mina dockor har gått sönder. Titta! Ja, du vet väl vad man säger i showbusiness? Nej, nej! Showen måste fortsätta! Vad betyder det? Det betyder att du behöver nya dockor och det är fort. Åh, jag vet! Älskling, kan inte stanna. Har en föreställning att sköta. Jag hade verkligen sett fram emot det. Men vad? Min socka. Jag antar att jag går tillbaks till dammen då. Och jag som verkligen såg fram emot det. Kom tillbaks! Föreställningen blir av! Hurra! Var snäll och ha biljetterna redo. Var är mina popcorn? Shh, tysta. När börjar det? Tysta, amiralen. Mina damer och herrar, katt och hund. Föreställningen börjar strax. Det var en gång en flicka som hette Lilla Rödsockan. Min socka! Hon hade en mormor som var sjuk. Stackars mormor. Så Lilla Rödsockan bestämde sig för att hälsa på sin mormor. Men hon visste att den stygga vargen... Stygga vargen, docka! ...ville äta upp henne. Så hon gjorde sig i ordning. Jag tar den här. Och den här. Och den här. Och den stora stygga vargen gömde sig bakom ett träd. Jag tänker äta upp dig med chips och ketchup. Pappa! Hoppsan, förlåt raring. Sätt fart, Ers Majestät. Men varför händer han inget? Han klarar ingenting. Det var ett bra skämt. När den dumma kungen hade lagat ljuset igen sa den lilla rödsockan: din stygga varg, du får inte äta min farmor. Här har du. Och här. Aj, min hand. Nej, men Och sen levde den lilla rödluvan och hennes mormor lyckliga i alla sina dagar.
slut! Hurra för lilla trösocken! Bra för prinsessan! Tack så mycket! Tack så mycket!